Hallå, är det François? Ja. Ja, hej, det är Ingmar Bergman. Hej. Hörru du, jag sökte det förra veckan för jag är ute efter din son Henry, förstår du. Och jag måste säga att jag har sett honom i det här varuhuset och han är ju en strålande skådespelare. Det gläder mig att du tycker om honom. Och ja, man blir så jävla glad, förstår du. Men jag har ju pratat med Henry här och han är... Det är nämligen så, förstår du, att vi ska sätta upp Gycklarnas afton och där hade jag tänkt att han skulle få huvudrollen. Men så är han ju... Han vill ju gärna ställa upp, men han vågar inte för han har ju det här engagemanget i Cirkus Scott. Ja, det är klart han ska ställa upp. Att komma med i så fina sammanhang, självklart ska han ställa upp. Ja, förstå. Han var ju rädd för att han skulle inte att du skulle sätta dig emot det här. Aldrig. Ja. Aldrig. Vad bra. För att förstå, han gör rätt för att hålla på med sån där cirkus. Det kan ju inte ge någonting. Nej, du ser det. Det går inte särskilt bra för oss. Det är ju lite fullt då, men... Ja, men det är klart, det är ju en massa pengar, men jag menar... Nej, pengar kan ju inte ge. Som konstart är det ingenting märkvärdigt egentligen. Jag tror att ingenting är märkvärdigt, det beror bara på hur man utför det. Det gäller att man utför det bra. Ja, men du har ju förstört en av mina filmer utan att du kanske vet om det. Jaså? Tystnaden. Det var ju jag som förstår. Så fort man ska visa tystnaden så tänker de på din jävla största möjliga tystnad. Nåja, jag hade hoppats att hade största möjliga tystnaden kunnat bli en tusendel av den succé som den riktiga tystnaden är, så hade det varit bra. Ja, man känner sig så jävla förödmjukad, förstår du, när du säger sådana där saker. Varenda jävla gång du säger största möjliga tystnad så drabbar det ju mig. Det kan jag väl aldrig tro. Jo, tvärtom, då blir folk påminna om vilken succé och vilken fin film det verkligen är. Jag har ju tyckt att du har varit... Jag har ju sett en i dina cirkusprogram och innan dess så tyckte jag att det var en liten nolla. Men efter det så måste jag säga att du är en jävla stor nolla. Vem är det egentligen som ringer? Ja, du som får folk att blåsa i dammsugaren och fan med bråkt på en blåsning själv. Åh, då vet jag vem det är. Ja. Välkommen. Då så. Hej Bosse. Hej du. Det var skönt att få lite revansch här då. Ja.